Publiken i Landskrona var minst sagt hängiven på den tiden det begav sig, som det brukar heta. Vi var liksom bland de första i Sverige som drog ifrån att du skulle klä upp dig och allt detta till matcher och hela den grejen. Ja, det var väl vi och Hammarby nästan i hela Sverige som höll på med sånt. Jag tar inte av andra klubbar. Klä upp, vad betyder det? Ja, att du skulle ha randet på dig. Och klä dig det när du gick på matcher. Allt var ju svart och vitt här ute när det var matcher. Och hela stan, det började ju nere i stan i skyltfönster överallt och sen fortsatte det ut på planen. Ja, det här är två av de riktiga trotjänarna kring Landskrona Boys. Harry Bondesson, åskådare och ledare i klubben sedan början av 60-talet. Sonny Johansson spelade 637 matcher för klubben, mest under 70-talet. Som nog får sägas var det mest framgångsrika decenniet i klubbens historia. Och så här gjorde han 1980. Sånt där läge missade inte nummer 10, Sonny Johansson. Det var ett grovt misstag i Sundsvalls försvaret som bäddade för det här målet, som alltså betydde 2-0. Ytterligare 5 minuter in i matchen. Tommy Larsson, fin passning från höger. Pang på direkt, Sonny Johanssons andra mål. Och 3-0 efter bara 36 spelade minuter. Sundsvall redan i det här läget ett slaget lag. På 70-talet var HIF inte ett allsvenskt lag. Derbyt mellan Boys och MFF var då matchen med stort M i Skåne. Första derbyt 1971 när vi var i Malmö då. Det blev 2-2 och det var fullsatt på gamla stadion där. 27-28 000 var där. Och då gjorde jag bägge målen där också, så det minns man ju också med glädje. Det var de anställda på Öresundsvarvet i Landskrona som dominerade i publiken. Boys var det allmänna samtalsämnet efter matcherna. Vi hade en chef där nere. Då sa han liksom då på morgonen när det varit match. Nu har ni första halvtimmen ni pratar fotboll, sen får ni bara jobba allihopa igen. Det går inte annars, sa han. Liksom. Det kan inte hålla på hela dagen och samlas i klungor och snacka fotboll. 1978 spelade Boys en bortamatch mot IFK Göteborg och då hände det här. Det var ju börjat betal då om att han Åsling skulle lägga ner varven här i Sverige. Och då sprang vi ut och vecklade ut en banderoll innan matchen och mitt på plan där. Och det var ju möte IFK Göteborg. Det var mycket folk och det blev uppskattat från göteborgarna och så fick stora applåder där. Det går lite sämre för laget nu. Boys har i flera år varit nära att ramla ur Superettan och i fjol gjorde man det. Jubileumsåret får man alltså spela i tredje högsta serien. Vi hade så bra ungdomsverksamhet där innan och fick fram många spelare. Bland annat när Linkan hade juniorlaget. Han var duktig där på att få fram de spelarna. Men när det försvinner så kan man inte bara tro att det kommer nya ungdomar fram. Utan man måste kanske ut. Det är väl så idag med klubbar. Man måste gå ut och bre ut det längre ut. Och då måste man ju ha verksamhet som kollar upp dem. Och det har vi inte haft direkt. Det är min åsikt i alla fall.